krossad vita duva. Mitt hjärta känns så tungt. Mitt också, bruna björnen. Ännu ett år har gått och fortfarande kan vi inte komma över till varandra. Bruna björnen kan inte hoppa så långt. Och vita duvan kan inte flyga. Bara i tankarna är vi tillsammans. Ja, men även min kropp längtar efter dig. Ja, ingen Red Bull, inget lyckligt slut.